doktorn. Hej. Pantolock. Har du halsbränna? Det är ju receptfritt. Visste inte doktorn det? Jo. Effektivt, säkert. Receptfritt, glömde du. Pantolock. Hej, doktorn. Hej. Pantolock. Har du halsbränna? Det är ju receptfritt. Visste inte doktorn det? Okay. Är det okej, vi gör det en till? Shit, igen texten. Men det är bra. Pantolock.